Защитники 3 выигрывает Альмайер. Дарья Усанова из Казахстана 6-я, фехтование 15 sekund. Карваен 10-я, 28 sekund. Brorsan från Sverige går väldigt bra, gått upp från 25 till en 11:e plats och håller den nu i klättringen där ute och är 31 sekunder från det. The should soon have the leaders over the bridge here. They are in the still same three as they're not coming into the fence. Standing shooting. And it's not Almaier from April. Надя, старайся, давай! Молодец! Pätkilä ennen ampua penkkaa, kolmikko on yhdessä lipussa. Ja kun tilanteen katsotaan, mutta ei ole sujunut pakuammunnan tavoin aiemmissa kisoissa, mutta nyt jos ampuu